Jag ska undersöka om kvadratroten ur A multiplicerat med kvadratroten ur A och kvadratroten ur A gånger A har samma värde oavsett värde på A. Så Då får vi titta på det här kvadratroten ur A gånger kvadratroten ur A vad det blir. Och Här tänker jag använda mig av en räkneregel som säger att kvadratroten ur A det är detsamma som A upphöjt till en halv eller upphöjt till 0,5 om man så vill. Multiplicerat med A upphöjt till en halv. Sådär. Och sen använder jag räknelagen eh, X multiplicerat med A upphöjt till Y. Så är det A upphöjt till X plus Y här. Så en halv plus en halv som är A upphöjt till 1 här som är lika med A. Så Här i den andra så tittar vi kvadratroten ur A gånger A. A gånger A det är ju A i kvadrat. så Vi får kvadratroten ur A i kvadrat. och Kvadratroten ur det är detsamma som upphöjt till en halv. Så här får vi A upphöjt till 2 inom parentes upphöjt till en halv. Och då använder jag mig av potenslag som säger A upphöjt till någonting. Upphöjt till någonting annat är detsamma som A upphöjt till den första exponenten multiplicerat med den andra exponenten. Så det här blir då A upphöjt till 2 multiplicerat med en halv som är 1. Alltså A upphöjt till 1 som också är A. Så det verkar som om båda två här ger resultatet A. Så svaret är svar Ja, det stämmer.